Vi börjar med att hälsa dig tillbaka. välkommen tillbaka, Erik. Du ska prata lite mer om optioner senare. Kul att ha dig här. Jättekul att vara tillbaka. Härligt att höra. Och Jag tänkte att vi ska börja med att göra en liten återblick på den trade som Mikrit hade i Boliden förra veckan, för jag den så. har fallit väldigt väl ut. Mm. Mm. Han gick ju och väntade på en rörelse från ungefär 260 kronor upp mot 300. Och Vi har ju nästan redan varit där. Och det är delvis drivet av kopparpriset. Men hatten av för mycket får man väl säga. Eller hur? Ja, men verkligen. Men sen kom det visserligen ur, kanske då, ur hans perspektiv lite sämre nyheter när bolaget annonserade lite tyngre investeringsplaner än vad marknaden hade förväntat sig. Så Aktien var ner 3,5 igår. Kanske för att marknaden inte gillar just att kostnadssidan kommer att öka framöver. Så att, men absolut, det var, det var en fin timing att, att köpa den när han sa att man skulle köpa den. Just det. Det var väl kapitalmarknadsdag igår. Så var det. Erik, du pratar ju med mycket framgångsrika traders på dagarna i ditt jobb. Skulle man kunna säga vad de här har gemensamt? Ja, just nu märks det på de som lyckas i den här marknaden och det är att de har tålamod. För att Vi har varit bortskämda de sista tre, fyra åren med otroligt volatila marknader. Under den här tiden har vi sagt att vi ser en hel månads händelser på bara några dagar. Nu börjar vi komma tillbaka till det här att det tar en månad att få fem, sex, sju, åtta riktigt bra affärer, inte bara två dagar. Så det gäller att ställa sig tillbaka till den här tråkiga, men kanske mer normala marknaden. Tålamod, alltså. Man sitter och väntar på den där volatiliteten och kapitaliserar på den. Då. Mm. Men vi har ju fått en ny trade den här veckan också och den kommer från ingen mindre än Eka Lundin. Ecka vill ju den här veckan handla Sinch, som har kommit ner mot en nivå på 25 kronor ungefär, där vi har sett utbrott tidigare. Mm. Eller hur, Kalle? Ja, och Ecka har ju varit inne i den här axeln förut, i det här programmet och pratat om. Det. Just det, i november. Och då var det ju just den här nivån och så blev det ett utbrott där. Just det. Så att, nu hoppas vi han att det ska bli samma sak igen. då. Så att, vi, vi, vi ser ju grafen i, framför oss här på, på skärmen. Så får man se lite grann. Nu ligger 200-dagars, precis ovanför där, kan ju agera ett visst eh, motstånd. Men han tror ändå att vi kommer hitta stöd här eh, runt de här nivåerna och får vi lite fortsatt positivt börssentiment kanske så, så kan aktien ta, ta ny fart. Vi kan bara tillägga det att eh, han har ju en lite försiktigare approach nu ändå i november om man kommer ihåg det, just för att vi är under eh, 200-dagars glidande medelvärde. Det kan ju ses som negativt av vissa. Eh, men! Samtidigt ser vi också hur blankningen har kommit ner från 11 procent till 8 procent och det är väl ett gott tecken? Va? Ja, det är väl alltid skönt någonstans att, att blankarna uppenbarligen, då, vissa av dem känner sig ganska nöjda och eh, ja, nej, men det skulle kunna göra att det blir lite lättare faktiskt att sticka. Eller om man vänder på det, man brukar ju prata om en short squeeze, att många blankar en aktie och det kommer positiva nyheter. Då kan det bli trångt i dörren och så går aktien upp väldigt mycket. Men eh, sammanfattningsvis, ja, det är ju klart att det någonstans är positivt att färre blankar aktien. ja. Vi tar och tackar både Mikrit och Eka för att vi får en unik inblick i proffsens liv.